Då var det dags igen. Och den här gången tog jag en fullsatt film, var det nästan i princip. Det är rätt så sällan det händer. Det är oftast på skräckfilmer det brukar vara fullsatt. Eller filmer som utger sig lite för att vara skräckfilm. Som på Dracula Untold förra helgen. Och där, naturligtvis var det en skräckfilm. Det var Annabelle som var premiär idag. En spin-off kan man väl säga till filmen The Conjuring som kom förra året. Som jag gillade väldigt, väldigt mycket. Jag gillar inte Annabelle lika mycket kan jag säga. Mest för att den är inte lika bra som The Conjuring var. Den är producerad av samma snubbe James Wan som regisserade The Conjuring. Och som även regisserat Insidious och första Saw-filmen. Två filmer som jag också gillar väldigt mycket. Så i korta drag, jag gillar James Wan helt enkelt. När han regisserar i alla fall. Och grejen med den här då är att den ska utspela sig före The Conjuring. Om ni har sett The Conjuring så vet ni, den här dockan då. Som är i början av filmen. Annabelle-dockan då. Som, ja, som den döps mer eller mindre, eller ja, som den mer eller mindre antyds att dockan heter i den här filmen. Och det blir ju väldigt uppenbart i och med att filmen inleds med exakt, nästan exakt samma scen som The Conjuring inleds med. Så den här filmen inleds med stock footage. Vilket är ganska sällsynt idag. Och vilket får ge lite lågbudgetantydningar. Och så Ed Wood, sämsta regissören någonsin, som det sägs, fyllde ut sina filmer med massa stock footage för att de skulle bli lite längre och för att han inte hade råd med annat. Men ja, det är fotnot kan man väl säga. En ganska onödig scen som de inte hade behövt inleda filmen med. Jag kommer väl spoila lite här. Känns det som jag ska försöka inte göra det. Men i stort sett är Annabelle en sån här haunted house skräckis då. Det är inte en Chucky skräckis eller ond docka skräckis, vilket jag är ganska glad över. Det är en av de stora positiva. Den har väl marknadsfört sig lite som det är, för det är en ond docka på omslaget och det är ett flicknamn liksom det. Men det är ingen sån, utan det är mer som The Conjuring, en haunted house film eller hemsökt hus film. Och det gör filmen överlag. Den är producerad av James Wan och den ser väldigt mycket ut som en James Wan film för att det är med all säkerhet samma team som med samma cinematograf och sådär som har varit med på den här filmen. Och det är till största delen positivt, för större delen av filmen så bygger de stämning på samma sätt som de gör i The Conjuring och i Insidious. Det är mycket det här att man ser något otäckt i bakgrunden då, som huvudkaraktären som är med i scenen kanske inte är medveten om. Vilket är något jag gillar väldigt mycket, för det är läskigt. Det är liksom, det är väldigt mycket läskigare än så här jump scares och sådana här som skräckfilmer fortfarande lider av idag. Och det är i den här filmen med, tyvärr.
För att, ja, James Wan är inte regissör. Och den här är väl, den här har väl ingen, inte lika mycket vision bakom sig som The Conjuring och Insidious har. Det finns liksom ingen finess i filmen. Den ger sken av det när det är de här otäcka scenerna då, för den har otäcka scener. Det finns mycket, eller mycket, det finns en del jag gillar med den här filmen. Men problemet blir ju att när de bygger upp de här otäcka scenerna och momenten i filmen för att sedan slänga in en jump scare antingen ja, mitt i den här scenen eller i slutet på scenen. Det tar udden av allting. Det är liksom, man sitter här och det är spännande, det är otäckt. Jump scare, man kanske hoppar till eller ja, alla i biografen skrek naturligtvis. Och jag menar den här jump scaren som kommer då, den tar udden av alltihop. Det är bara, aha, det var det ungefär. Och till skillnad från som i The Conjuring när det är, det alltså den filmen har liksom, även om den har några ställen där den stannar upp så man får andas lite, så eftersom den inte tar udden av allt det skrämmande med en jump scare så blir filmen mer jämn och otäck på ett väldigt jämnt och bra sätt. Man sitter och är nervös och rädd hela tiden istället för att sitta och vänta på en jump scare som det blir när man vet att filmen har sådana. Och den här filmen har det, den har gått om det som sagt. Den avslutar nästan, antingen inleder eller avslutar varje otäck scen eller ja, med en jump scare. Och det suger verkligen. Det är om något så gör det filmen till en besvikelse, väldigt underväldigande. Men sen finns det finns två, exakt två scener tror jag som jag gillar i den här filmen väldigt mycket och de tänker jag spoila nu. Den första, eller en utav dem i alla fall, är när huvudpersonen Mia ja, Mia heter hon. Spelad av Annabelle Wallis, ser jag nu. hon är i källaren i sitt förråd där och håller på. Och det kommer liksom en barnvagn med ett skrikande barn i bakgrunden där och hon går fram och undersöker. Och okej, jump scare där en hand tar tag i den. Men sen efter det så fortsätter den här otäcka stämningen med att det står en snubbe i mörkret liksom. Och det är liksom perfekt för mörkret är precis så man bara kan urskilja den här figuren. Och det fortsätter med att hon går in i hissen och försöker fly. Men hissen, varje gång hon trycker på och hissdörrarna stängs och sen öppnas igen så är hon på exakt samma våning i källaren där. Hon kommer inte därifrån. Så hon springer upp för trappan och blir mer eller mindre jagad av den här figuren då som inte syns men man kan bara urskilja den hela tiden. Det är väldigt skickligt. Men som sagt, tyvärr, det inleds med en jump scare och även där avslutas med en jump scare. Så det blir lite, det tar udden av det, men det är fortfarande en scen jag gillar väldigt mycket med den här filmen. Den andra scenen är, alla som har sett trailern har sett den scenen och det är när hon går runt i sin lägenhet och igen Mia och ser en liten flicka i rummet och hon frågar typ, vem är du eller är du Annabelle eller vad vill du? Hon frågar något sånt här, kommer inte riktigt ihåg nu men. Flickan står i ett annat rum och Mia står i ett rum och dörren börjar liksom blåsa igen sådär av draget. Och den här flickan springer då och precis så hinner dörren stänga sig precis tillräckligt för att skymma flickan när man ser henne springa mot dörren.
Och så slås dörren upp och så är det en vuxen kvinna då som anfaller henne. Det är en skicklig scen, för den bygger, den, där är det ingen jumpscare, det är lite överraskningsmoment i att hon är liten och sen när hon kommer fram bakom dörren så är det en vuxen kvinna va. Men jag menar, har man sett trailern så spoilas, så är ju hela den scenen spoilad, och det är liksom en av de enda riktigt bra skrämselscenerna i filmen. Likaså den med den här figuren, den spoiler-demonen som hon stöter på i källaren där. Så det blir, i slutändan blir det underväldigande helt enkelt. Och sen slutet på filmen. Oh, fy fan, nej. Slutet var dåligt helt enkelt. Det var så. Det var liksom där, efter det som jag gick ut och biografen övertygad om att vad hände på manusstadiet i den här filmen egentligen? Vems fel är det här att det blev så här? Det var liksom, jag menar, innan det så skulle jag kunna tänka mig att rekommendera den. Den är trots sina brister då, att men när slutet kommer så bara nej, gå inte och se den här, inte på bio i alla fall. Annabelle är en Netflix-film ungefär som du kan se utan att tekniskt sett betala just för bara filmen då. Och sen efteråt känna att nu har jag sett den. För det är så man känner, man klarar sig lika bra av att inte se den här filmen som efter att ha sett den liksom. Man känner ingen skillnad överhuvudtaget. Så återigen underväldigande. Och slutet som sagt är, nej, dåligt helt enkelt. Alltså, man skulle kunna säga så att problemet med Annabelle, den är uppbyggd för att vara liksom höra samman med The Conjuring, och det funkar så där. Jag tror det hade fungerat mycket bättre om den hade varit en egen, alltså fungera på egna meriter va. Men kanske, eller åtminstone inte bättre, kanske lite bättre, bara för problemet är också att den här dockan Annabelle, det är en läskig docka. Det är en, jag menar, den här dockan, den blir lite läskigare under filmens gång för att den liksom blir lite mer sliten kan man väl säga. Men den är läskig redan från början. Och det känns lite, för det blir lite skrattretande när karaktärerna i den här filmen beter sig som om det här vore en normal docka. Det finns inte en människa i världen som skulle bara, åh vilken fin, åh. Så, och en riktigt sällsynt den också, wow. Utan det är ingen som skulle göra det. Det här är en läskig docka. Den som man köper som ett practical joke till någon, eller jag använder som rekvisita om man ska göra en Chucky-film. Hade dockan sett mer ut som en vanlig docka så hade det fungerat mycket, mycket bättre. För det vanliga, att den hade sett mer vanlig ut, hade gjort den mycket mer otäck och skrämmande faktiskt. Och som sagt, återigen tillbaka till The Conjuring fungerade väldigt bra, för den var som ett kärleksbrev kan man väl säga till 70-tals skräckisar, alltså de här 70-tals hemsökta husfilmerna. Och att
Och den kändes liksom som den kunde varit en sådan film, som om den lika gärna kunde kommit ut på 70-talet och varit en del av de riktigt bra filmerna som Huset som Gud glömde och så vidare. Den fungerade på det viset, va? Att den var en sådan film. Den här fungerar inte för att egentligen påminner den bara om att det finns bättre filmer i samma stil som man hellre skulle vilja se istället för att se Annabelle medan man ser dem då. Jag menar, har man sett James Wans filmer innan som Insidious så känner man när man ser den här demonen i mörkret i källaren att det här är ju precis som Insidious. Vore det inte roligare att se Insidious för första gången nu istället? Och likaså under många gånger i filmen så känner man det hade varit nice att se The Conjuring för första gången istället för den här nu. Så det är vad den gör. Den fungerar inte för att den påminner om att man hellre vill se andra filmer än just den filmen man ser. I stort sett så. Så jag skulle inte rekommendera att man går och ser den här på bio. Vänta, se den på Netflix för att och ha inga förväntningar på den heller. Det hade inte jag nu. Jag hade inga förväntningar på att den skulle vara lika bra som The Conjuring. Så kanske därför är jag inte förbannad. Och den var inte så dålig så att man blir förbannad av den och känner att fan vad jag slösat min tid. Utan man känner mer att jaha, det var det. Den är inte så dålig för att man ska bli förbannad. Men den är inte så bra att den är värd att lägga någon energi på. Så det är i stort sett det. Annabelle är med. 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 Ungefär. Det finns saker som jag gillar med den som sagt. Men överväldigande så är det nog mer saker som jag inte gillar med den. Varken dålig eller bra. Så det kunde ju varit värre. Kunde det varit. Men som sagt, jag hade hellre sett Insidious för första gången. Eller The Conjuring för första gången. Istället för den här. Så, ja. Med det sagt. Annabelle klarar sig nätt och jämnt. Men det är väldigt, väldigt nätt och jämnt. Så ja, vi ses nästa gång. Och då är det A Walk Among the Tombstones som jag ser fram emot väldigt mycket. Tack och hej, alla glada.